Ja, hörni, det här seminariet det kommer att handla om att jobba, plugga och starta och driva företag i EU. Och vi ska ju dela in det här passet i lite olika delar. Vi ska börja med att prata om att plugga i EU. Kanske är många som är sugna på att plugga i ett annat EU-land. Och nu kommer ni få reda på hur man gör för att göra det. För vi har ju faktiskt några som har gjort det här. Och då tänkte jag först att jag skulle prata med dig, Isabella. Men för att introducera så här så kan jag berätta att det var 1,7 miljoner som under 2023 pluggade i andra länder inom EU. Och det här är ju det ökar hela tiden och det visar ju bara på att det finns jättebra möjligheter att göra det här. Säkert många som är sugna på det. Och du har ju gjort det här, Isabella. Men när man läser om att plugga utomlands så kommer det alltid upp ett begrepp, Erasmus och Erasmus plus. Du känns som rätt person att förklara. Vad är det egentligen? Ja, Erasmus är ju ett utbytesprogram inom EU som gör att studenter kan både plugga och göra praktik inom EU. Kortfattat. Precis, och det har du gjort. Yes. Och varför tycker du att man ska åka utomlands och plugga genom Erasmus+? Berätta lite grann om var du åkte och hur det gick till när du sökte. Ja, jag visste redan innan jag började universitetet att jag ville plugga utomlands och jag bestämde mig för att åka till Irland. Och då åkte jag till Limerick som är en liten stad ner söderut i Irland. Och jag tycker att man ska plugga utomlands för att det finns så många möjligheter. Eftersom vi har så stor rörlighet i EU så tycker jag att man definitivt ska använda det. Och rent administrativt är det enklare att åka på Erasmus för att du åker inom EU så det blir mindre dokument och visum och sånt behöver du inte hålla på med utan det är mycket enklare och dessutom kan du få ett litet stipendium som hjälper till ovanpå CSN-et. Hur funkar det då, det här stipendiet? Det funkar så att du får ett formulär av din handläggare på ditt hemuniversitet som du bara fyller i och sen så tar de hand om resten så får du lite extra pengar. Aha, hur mycket då ungefär? Det beror på land. Ja. För vissa länder har ju högre levnadskostnader men det är ju runt 10 000, give or take. Okej, ja. Och hur gick det till då när du sökte det här första gången? Du var på universitetet, du såg någon affisch kanske som satt där uppe och skickade ett mejl eller ringde du eller? När jag pratade med min handläggare på universitetet på International Office som hjälpte mig med allting. De är så gulliga där och även i Irland så är de jättetrevliga så att börja med att prata med era handläggare på International Office. Det finns alltid någon som kan hjälpa er och ta första steget att ansöka. Och vad var det egentligen som fick dig att vilja plugga utomlands? Så varför ville du plugga i ett annat land och inte bara fortsätta i Sverige? För att jag ville utmana mig själv. Jag kände att jag vill se mer av Europa och på grund av den här rörligheten kände jag att det här är den perfekta möjligheten att göra det. Att testa att bo i ett annat land med en helt ny kultur och träffa helt nya människor. Och dessutom fick jag läsa kurser som jag inte alls hade läst här i Sverige utan jag pluggade internationell politik som inte riktigt är min examen men jag kunde ändå räkna in det i min examen. Vilket är därför jag också tycker att man ska plugga utomlands för att då kan man få läsa de här kurserna som du kanske inte hade fått göra det här. Ja, just det. Och Filip, du har ju också varit på ett sånt här Erasmus-utbyte i Berlin. Jajamän. Hur länge var du där? Ja, men ett halvår ungefär. Halvår? Jag kom dit i september och sen så åkte jag hem i mars. Okej, ja. Det var ju bra. Men i Berlin då gick det till på samma sätt ungefär som Isabella att du sökte via din handläggare på skolan? Ja, men exakt. Alltså det är ju massor med studenter på Chalmers som söker utbyte och alla söker ju Erasmus-stipendiet också så det är en självklarhet. Okej. Och hur var det i Berlin då? Var det bra där? Det var superroligt. Ja. Framförallt alla människor man träffar men sen så skulle det också lite som Isabella sa där, att man får en helt annan möjlighet att välja kurser. I Sverige så ofta man går sitt gymnasieprogram eller man går sin inriktning på universitetet och så läser man de kurserna som man ska läsa och när det kommer till Erasmusutbyte så får du verkligen möjligheten att läsa okej, men vad vill jag läsa, vad tycker jag är roligt, vad tycker jag är intressant och så kan du välja det. Okej. Och vad var lättast och svårast då? Den här är en fråga till er båda med att vara utomlands och plugga. Vill du börja? Ja, visst jag kan börja.
Och om vi börjar med det svåraste då, så tyckte jag att det svåraste var att förstå sig på det här nya systemet på Världuniversitetet. De har ju ett annat betygssystem, ett annat system för att registrera sig på kurser och välja kurser. Så för mig tyckte jag att det var väldigt svårt. Men som jag sa tidigare, alla handläggare som fanns på plats där, de var så snälla och kunde hjälpa till. Och de vill verkligen hjälpa till och se till så att man får så bra upplevelse som möjligt. Och sen det enklaste tyckte jag var faktiskt att hitta nya vänner. Jag trodde det skulle vara det svåraste. Jag var så nervös och jag trodde att jag skulle vara helt ensam och bara sitta och plugga i mitt rum hela tiden. Men när man får träffa alla de andra internationella studenterna, man har en sån tajt gemenskap och man skapar så starka band. Och det var så enkelt att bara bli vän med folk och bara säga hej. Ja, det var kul. Hade du samma upplevelse? Ja, men absolut. Och kring liksom lättast och svårast så skulle jag förstås vilja understryka att det är inte så himla svårt. Det är absolut det jobbigaste. Det är ju som när du är i sökprocessen och så håller du på och stressar. Så här, vart ska jag åka? Vilka kurser ser bäst ut? Vilka kurser borde jag läsa? Och kommer det här administrativa lösa sig? Och gud vad mäckigt det känns. Och i Tyskland kändes det som att det var massor med administrationer och tvungen att vara så och så och så, annars skulle det inte gå. Och sen när man kommer dit så löser sig allting. Och jag hittade också en kontaktperson på mitt universitet i Berlin. Hon var en ängel och hjälpte mig med allt som behövdes. Så verkligen liksom, det svåra är oftast det man skapar själv. Alltså det känns himla svårt, men allting brukar rulla på. Och bäst skulle jag också säga liksom alla kompisar man träffade och så. Ja, vad roligt. Så det låter som att ni varmt kan rekommendera det här till alla som är sugna att söka. Härligt. Ja, vi har ju bara en halvtimme idag, hörni, så vi ska raskt gå vidare till nästa tema som handlar om att jobba i EU. Och då är det faktiskt så att över 8 miljoner EU-medborgare arbetar i ett annat land under 2023. Så att det är också en ökande trend som vi ser. Kanske är det för att det blir enklare och enklare med regler och jobba inom EU. Men jag tänkte att vi ska prata med dig, Angie. Du har ju mycket erfarenhet av det här. Om man är ungdom och är sugen på att jobba ute i Europa, var kan man hitta jobben? Och vilka typer av jobb finns det? Finns det alla typer av jobb? Bra frågor. Då är det så att var kan man hitta jobb? Då kan jag tipsa om 2 webbsidor. Då är det först och främst, jag tror att alla känner Arbetsförmedlingens Platsbanken. Och där kan ni hitta jobb även i andra EU-länderna. Och sen är det så att det finns en portal som heter Juresportalen. Där är det så att alla andra arbetsförmedlingar i hela EU då, deras annonserna hamnar i Juresportalen. Så ni går till Juresportalen och så säger till exempel ni vill jobba i Frankrike eller Portugal. Då skriver ni Portugal och så den här sökmotorn söker fram alla jobb som är annonserade i Portugal. Så Platsbanken och Juresportalen. Just det, och Jures, bara så att man vet hur det stavas för alla där ute. Det är EURES. Precis. Ja. Men det är ju jättebra. Och finns det alla olika typer av jobb? Kan man söka vad som helst? Ja, absolut. Och då kan jag tipsa lite grann för ungdomarna då, vilka typer av jobb som är populärt. Då finns det såklart, det finns säsongjobb. Det finns sommar- och vintersäsongjobb. Och när det gäller sommar då finns det, jag kan tipsa om 3 ganska roliga. Då är det Disneyland Paris. Där finns jättemycket jobbmöjligheter. Då är det i restaurangerna, i barerna, i tivoliverksamheterna och biljettkontroll och så vidare. Alltså, om man har jobbat i Gröna Lund här, varför inte i Disneyland Paris? Just det. Ja, sen finns det, nu har jag faktiskt sett på Platsbanken att det finns annonserna i länderna alltså runt Medelhavet då finns det alltså det kallas för entertainers and animators. Till exempel om man vill klä ut som Bamse och jobba i en Bamseklubb. Där kan man jobba. Aha, okay. Ja, sen i vinter då är det Alperna och alla orter där finns mycket jobb. Sen finns det också, jag kan tipsa lite grann om kundtjänstjobbarna i Portugal och Paris, men där man ska vara lite vaksam över vilken företag man väljer. Okay. För det finns ju mycket utbud, så det är viktigt att välja vilken företag man jobbar i.
Ja, kan man få rådgivning av er då gällande Absolut. vilka som är Precis. bra och sånt, Precis. sådana som Så ni har det- erfarenhet med? Precis, så det är bara att kontakta oss så kan vi ge lite råd. Ja, det låter ju perfekt. Det skulle man ju vetat om när man var yngre, att man Ja, kunde du. åka till Disneyland och jobba en sommar. Det låter ju superhärligt. Och Filip, du har ju jobbat i Amsterdam en sommar. Hur gick det till? Hur hittade du jobbet? Ja, men det var någon sommar sen här då som jag letade sommarjobb och jag hittade något sommarjobb här i Sverige, men det kändes inte superspännande och jag var på jakt efter någonting roligare. Och sen så på Chalmers så har de ett studentföretag som heter Chalmers Rekrytering. Och på deras, det är då en sida där jobbarna så här försöker nå ut till Chalmers-studenter men även andra studenter så alla kan söka. Och där hittade jag Sales och Marketing Intern i Amsterdam och då tyckte jag, gud det här låter ju asroligt. Och sen så sökte jag den och fick jobbet typ 2 veckor senare. Och då var det som att det här var i maj ungefär och jag skulle börja, säg 3 juni. Så då, då var det bara att börja packa väskorna och skulle dit 2-3 veckor senare. Och det här går via Erasmus+, så man kan få ett väldigt fint stipendium för det. Men den här processen tar ungefär en månad, så den hann jag tyvärr inte få. Just det. Men jag fick ju betalt eftersom det var ett internship. Och sen så boende var ju nästa det jag skulle lösa då. Och det var någon kontakt på för att jag skulle till som hade ett boende, men det låg utanför och inte så roligt. Så jag satte mig faktiskt på bussen och sen så kom jag fram till Amsterdam central utan något boende. Se Så där. jag satte mig på centralen men hittade någonting där och sen så var jag en sommar i Amsterdam och hade hur kul som helst. Ja. Behöver man vara så där orädd som du verkar vara, Isabella, du också, bara ge sig ut? Eller? Ni är lite personlighetstypen, så här, det löser sig, eller? Ja, eller jag var ju inte det innan, men Nej. nu efter har det definitivt blivit så. Att Ja. det är bara att kasta sig ut för att det kommer lösa sig. Kom du också fram till Limerick utan boende, eller? Ja, det var nästan så. Det var så, faktiskt. okej. Det var nästan så. 3 Ja. veckor innan jag skulle åka fick jag boende. Och Ja, okej. Jag åkte nästan inte för att Nej, var ska jag bo? precis. Nej, men det löser sig ju alltid, Det sånt gör där. det. Det gör det. Och nu är jag nöjda. Och Angie, fråga till dig här då. Om man ska söka ett jobb utomlands, vad är viktigt att tänka på då? Boende. Det är faktiskt viktigt att ordna det innan man åker iväg för att man vet aldrig. Så att, Aj då, såklart Filip, att, det gick det, men det löser sig ändå. ja. Sen är det också väldigt, väldigt viktigt att tänka på att det är olika kulturer i andra länderna. Så att i Sverige är det kanske vi har en platt organisation, vi har inte så mycket hierarki. Men i andra länderna kanske är det lite annorlunda. Så att man läser in sig lite grann. Så att vad är det för kultur där jag kommer bo i och jobba i. Sen är det väldigt, väldigt viktigt att ha kanske en liten ekonomibuffert. För att det kommer dröja ju ett litet tag innan man får din lön. Så att man garderar sig, det är viktigt. Och läsa avtalen noga. Jätteviktigt att läsa liksom, vad har jag tackat ja till? Vad är det för semester? Och vad är det för lönen? Och hur får jag lönen? Allting. Och även boende och hyresavtalet. Jätteviktigt att tänka på sådana detaljer innan man far Fungerar det iväg. på ungefär samma sätt som i Sverige med semester och vilka rättigheter man har som Visst, anställd och så? det är inte detsamma såklart. Så det därför är det väldigt viktigt att kolla vad har jag tackat ja till. Så ta hjälp från oss så kan vi knyta en kontakt med våra kollegor i det landet så att de kanske kan förklara lite mer om saker och ting. Ja, det är ju kanonbra tips. Och Zlatan, du har ju jobbat också i en massa olika EU-länder och du reser var och varannan vecka. En vecka så är du i Georgien och en annan så är du här hemma i Sverige. Det är och Spanien och Portugal ganska mycket också. Så jag tänkte att vi skulle kliva över lite grann på det här med att driva företag. Jag gissar att du har ju också rekryterat i de här länderna. Nu kanske det finns jobb ute på ditt företag på alla de här plattformarna. Men det är ju så att antal företag som startades i EU översteg 2 miljoner under 2023. Det kan man knappt tro. 2023, 2 miljoner företag, det är hur mycket som helst. Du står ju för några av de här, kan jag tänka mig, eller kanske inte 2023, men i alla fall så har du startat företag tidigare där. Och kan du berätta lite grann var du har dina företag och hur valde du länder egentligen från början? Absolut.
Min entreprenörskapskarriär började här hemma i Sverige. Det var där jag fick upp ögonen för att jobba för sig själv. Inte så mycket vara sin egen chef, men framförallt kunna förverkliga en idé. Det är faktiskt ett väldigt bra karriärval. Man behöver inte alltid bli doktor, advokat eller polis eller någonting annat. Man kan faktiskt hitta en idé och börja jobba med det istället. Det kan vara tjänsteföretag eller produktföretag också. Och det var någonstans i den vevan som mina ögon öppnades upp för det här att kanske jobba utomlands och jobba mot andra marknader. Det började med att vi fick någon enstaka kund utomlands. Man åkte och besökte kunden och så insåg man att men det här med resande och andra kulturer och mat och dryck, och det är ganska härligt. Så någonstans för 6 eller 7 år sedan så satt jag och min kollega och tänkte, men ska vi öppna bolag i ett annat land? Vi kopierar det vi gör i Sverige och så får vi se om det liksom lyfter. Vi var lite skeptiska kring det här, hur vi skulle lyckas, ny marknad, nya möjligheter. Men det visade sig att det här var lättare på ett sätt än vad vi trodde och mycket tuffare på ett annat. Berätta. Det var lättare i den mån av att vi i Sverige är ganska bortskämda när det kommer till det svenska varumärket utomlands. Som en svensk företag, som en svensk person eller svensk grundare eller rötter från bott och levt i Sverige. När man kommer ut i världen, framförallt i EU, Europa, så får man lite plus i kanten. Man tycker att svenska företag är lite bättre, lite finare att komma från Sverige och så vidare. Och det här är någonting som har hjälpt oss något otroligt. Aha. Vi har aldrig behövt förklara oss vad vi är bra på. Utan, men ni är ett svenskt bolag och ni har expanderat utomlands. Ni måste vara bra. Det fanns ingen diskussion där. Men man ska heller inte underskatta att det finns en del juridiska utmaningar både inom Europeiska unionen men också närområdet. Där man kanske gör saker på lite annorlunda sätt. Saker kanske tar lite längre tid. Man får ha lite tålamod i många situationer, men det brukar alltid lösa sig. Det är väl en bra sammanfattning. Och så att egentligen kan man säga att ditt driv att starta ett företag, ni fick en kund som tyckte det är ju kul att göra grejer utomlands. Så det var det snarare än kunderna kanske som drev dig till det? Lite både och. Vi märkte att våra utländska kunder kunde vara mer lönsamma än våra svenska kunder. I Sverige har vi ganska hög konkurrens. Många företag, många affärsidéer har kommit ganska långt. Man måste nästan vara nästan Spotify för att ha någon innovationshöjd. Men sen kommer man ut i Europa och märker att vänta, här med mitt svenska sätt att se på saker finns det möjlighet. Hur har man missat det här i det här landet eller den här regionen? Och där finns det en hel del som vi från Sverige kan kopiera lite grann med lite Steal with Pride och implementera. Det kan vara jätteenkla saker. Okej. Och vad var det lättast och svårast med att driva företag i EU då? Absolut lättast var ju det här att bara åka ut och bestämma sig. Nu kör vi, och sen så löste det mesta sig. Man kunde ta reda på information, det var inte så många risker eller osäkerheter. Bara man tog lite lugnt och tog en sak i taget. Utmaningen är ändå, vill jag säga, kulturkrocken. Vi tror i Sverige att vi har koll på de många kulturer. Men bara vi åker ner till Danmark och bor där i ett halvår så kommer vi märka att det är inte riktigt som i Sverige. Det är lite annorlunda. Har du något kul exempel på det där ni har råkat ut för någon kulturkrock? Jag tror det här inga problem kommentarer man får i många länder. Ju varmare det går, desto mindre problem är saker. Okay. Så nere i Italien, Spanien, Portugal så frågar man någon, här har vi ett problem, hur löser vi det? Och så hör man motparten säga, men inga problem. I Sverige så tänker jag inga problem betyder väl att du fixar det här. Medan i kanske andra kulturer, inga problem betyder låt oss inte prata om det mer. Okay. Så låt oss bara skjuta åt sidan. Så man måste ha lite fingertoppskänsla där och respektera och förstå att det ändå finns lite olikheter. Just det. Och så precis, så då sa du det lättaste då med att driva företag. Nämnde du det också? Det är just den här juridiska biten, det är inte så svårt som man tror. Nej. Det går, speciellt som EU-medborgare så kan det väldigt enkelt öppna bankkonton. Och min erfarenhet är faktiskt att det är ibland enklare att öppna ett bankkonto till exempel som entreprenör i ett annat land än i Sverige. Vilket är lite spännande. Behöver man ha ett företag i alla länder som man är aktiv i? Du sa från början där att ni fick någon kund utomlands, men då hade ni ett svenskt företag.
Eller kan man sälja till andra länder bara via sitt svenska bolag? Eller? Men det kan man göra. Det finns ju lite fördelar och nackdelar. Så. Men om vi ska förenkla så kan man som svenskt bolag sälja till de flesta länder utan några större problem. Det är mer när man blir lite större som man måste tänka på lite saker som kanske inte är relevant i den här diskussionen. Men Nej, just det. så, kör hårt bara. Så. Ja, just det. Så man kan börja med sitt svenska bolag, sälja utomlands utan problem. Ja. Precis, och du har ju också drivit företag utanför EU. Är det någon skillnad mellan EU och utanför EU, rent juridiskt? Eller? Jo, men det är det. Ett av våra bolag finns i Bosnien som täcker vårt verksamhetsområde i Balkan, så Serbien, Kroatien, Bosnien, forna Jugoslavien framför allt. Och där är det mycket likheter. Det här är länder som är nära EU, eller nära Europeiska unionen, man är inte med i EU, men lite friends with benefits. Man har lite fördelar där. Så. Och vissa saker kan vara knepigare. Det är lite mer pappersarbete. Man brukar säga i Europa så finns det ett stämpelbälte. Länder där allting ska stämplas. Och Balkan, där vi har jobbat mycket, är verkligen en sån region. Så det tar en stund att vänja sig vid de sakerna. Men återigen, fördelen med att komma från Europeiska unionen utåt är mycket större än åt andra hållet. Det är mycket svårare för entreprenörer att jobba mot EU än för svenska eller europeiska bolag att jobba utåt. Så vi har verkligen en fördel här. Ja, det är bra att säga det. Och det lät ju som på dig också som att även inom EU, att komma från Sverige inom EU var också en fördel. Oh ja. För att Sverige har ett gott rykte utomlands. Verkligen. Ja, men jättebra. Toppen. Tack för det. Jag tänkte vi ska traska vidare här. Vi har några minuter kvar. Men jag tänkte en fråga till dig, Filip. Sen 90-talet ungefär så har det ju varit ska det vara helt fritt att röra sig inom EU. Alltså det ska vara lika enkelt att jobba och plugga i ett annat EU-land som i Sverige. Och du har ju gjort det här. Du har ju både jobbat och pluggat i ett annat EU-land. Håller du med om det här? Och vilken betydelse har det haft för dig? Ja, men i stort sett. Det är ju såklart lite mer pappersarbete och lite mer tänk, men ja, alltså det går väldigt smidigt. Vi har ju 2 exempel här och snackar om att det var flera miljoner människor som pluggar och jobbar varje år. Så jag tycker att den rörligheten vi har i Europa idag är fantastisk och det funkar väldigt bra. Ja, men jättebra. Och Angie, EURES, ni har ju värnat om den fria rörligheten länge. Har du något exempel på det? Ja, till exempel som jag sa, att vi är EURES-rådgivarna. Och vi har EURES-rådgivarna i alla EU- och EES-länderna. Så att så fort vi samarbetar jättemycket. Sen har vi det här med EURES-portalen där man kan hitta jobb. Så alla EU-medborgare har tillgång till det här EURES-portalen för att hitta jobb vad som helst i EU. Så att på det sättet värnar vi om fria rörligheten. Ja, okej. Ja, det låter ju toppen. Och Isabella, fråga till dig då. Hur tror du att du kommer nyttja EUs fria rörligheter i framtiden? Har du fått mer smak för det här pluggandet utomlands nu? Eller kommer du starta företag som Zlatan kanske? Jag ska plugga klart först. Ja, kanske gör det. Men inom ganska snar framtid så planerar jag att antingen göra min master och då kommer jag göra ett till Erasmus-utbyte för jag tyckte det var så kul och det var nummer 1 krav på min master att jag kan göra ett till utbyte. Eller så vill jag göra praktik för att få lite mer erfarenhet och helst utomlands då. Ja, just det. Var ska du sikta in? Vilket land ska du sikta in på då? Eller spelar det ingen roll? Jag har inte bestämt mig än. Nej. Det spelar ingen roll faktiskt. Det är kul med alla de här möjligheterna. Det är bara att välja och vraka nästan. Ja. Zlatan, låt säga vi sätter upp ett litet annat scenario här. Om inte ditt företag skulle kunna ni handlar ju med tjänster. Om inte ni skulle kunna handla fritt med tjänster över EUs gränser, vad skulle hända med dina företag då? Mycket mindre skatteintäkter till Sverige, först och främst. Färre arbetstillfällen, definitivt. Men framförallt så hade jag kanske nog inte varit kvar i Sverige. Okej. Det är nog en sammanfattning. Aha. Intressant. Då får vi tacka för den här paneldiskussionen. Själva. Tack.